Fan, är kvist nu då? Han kan inte presentera helgens nöjen utan honom. Han sitter säkert och hungerstrejkar för SAS. Fortfarande. Det är kallt. Kom igen nu då, Kvist. Jag sitter heller på skyltsönder. Sitter det här jävla vädret. Jag får mig bara längta till värmen och dina två hennes ribbjuden på fredag. Fan, jag ska sätta ut dem på isen på lördag eller söndag när en damen möter HV71 eller Linköping alltså. Så har fan Pucke skrevet, den jävla idioten. Jag lovar, han sitter inte ens och hungerstrejkar längre. Jag lovar att han sitter och blir matad av veckans singel Jakob Hell. Sorry tjejer, det är inte ens någon idé att gå in på preterm.se och läsa om honom. Han kvistar redan tagit honom. Det är bara så. Jävla fjant. Fan, jag går in på preterm.se och värmer mig istället. Jävla fjant kvist, jag hatar honom. Helvete. Kvist! Var är du någonstans? Kvist! Kvist! Fan, vad något jag skulle göra idag. Nej.